Ja, hjärtligt välkomna till den här livestreamen. Vi har haft lite problem med internet från de värmländska skogarna. Vi befinner oss strax norr om Kristinefors, eller en bit norr om Kristinefors ska jag säga. Så det är fullt gång med olika typer av förberedelser, för det ska släppas två ballonger härifrån. Och den första ballongen är från Vetenskapens hus, ett gymnasiearbete där de ska detektera myoner. Det är skojigt. Vi kanske kan titta lite här på startplatsen, så ska jag försöka förklara vad det är som händer. Ryggen ni ser nu, det är Mikael Ingemyr som förbereder ballongen. Det är en ballong som har levererats och den ska fyllas med vätgas. Och den vätgasen ska då ta lasten upp, och förhoppningsvis så ska vi upp kring 36 000 meter. Vätgasen är ju väldigt lätt, så det gör att ballongen kan ta den här lasten. Det är en liten frigolitlåda, den håller på att förberedas där alla instrument sätts igång. Det finns en kamera, men framförallt då en myondetektor som ska detektera de här myonerna. Jag tänker så här att ni får jättegärna ställa frågor i chatten, och framförallt ställa frågor så att vi också ser om ni ser och hör oss. För det är fortfarande lite oklart om ni ser eller hör oss. Så ni får gärna skriva i chatten, så tar vi de frågorna. Så vi fokuserar på jag tog med mig ett bra sätt för att försöka kolla vindriktningen. Och det är naturligtvis såpbubblor. Så jag tänkte att det skulle blåsa lite såpbubblor här nu, så ska vi se. Vi får se om de... Så vi tror att vi har parkerat bilarna rätt för att göra själva släppet. Nu kommer Jonas med lasten, så ni ser att nu ställer han ner den här lilla lådan. Jonas, vad väger lasten? 1700 gram. Lasten väger 1700 gram. Så man vill ju att lasten ska vara så lätt som möjligt, så att ballongen kan flyga så högt som möjligt. Myonerna, de bildas på 20 kilometers höjd. När... Ja, jag ska inte avslöja det tydligen. Men... så... vi ska mäta var vi har mest myoner och mest... Var flest myoner bildas helt enkelt. Ja. Så det packas upp, och jag ser att ni har lite dålig... det är lite dålig uppkoppling här. Vi ber om ursäkt för det. Men vi hoppas att ni följer med. Vi kommer spela in allt det här också, så att det kommer kunna gå och ses i bättre kvalitet sen. Som sagt, så får ni gärna chatta med oss, ställa frågor till oss här, så ska vi svara på allting. Stefan har frågat vad som händer, och det är mycket som händer just nu. Så just nu kopplas vätgasen in. Ja, ta den på, är det bara två stycken, va? Det finns en på engelska, en på svenska. Bara en på engelska. Ja. Mikael, finns det lite grann för det? Det Jonas gör nu är att han klistrar på en liten lapp på lådan som säger att det är ett vetenskapligt experiment. Det finns också ett telefonnummer och kontaktuppgifter, så att om det är så att lådan hittas av allmänheten, så kontaktar de oss. Vi kommer ju försöka hitta lådan också. Den har en så kallad APRS, så att den skickar GPS-koordinater. Så vi ska försöka följa efter den här lådan. Det har gjorts förutsägelser hur jetströmmar kommer ta
ballongen och lådan. Så på vägen upp till ungefär 36 000 meter så kommer jetströmmarna ta tag i ballongen och den kommer fara från de värmländska skogarna in mot Dalarna. Och nu ska vi se, nu börjar vi alltså fylla vätgas i ballongen. Så just nu är vi på montering av last och vätgaspåfyllning lite samtidigt, så att vi ska uppdatera det också i progressbaren. Så att vi jobbar lite kombinerat här med att montera lasten med fantastisk gaffatejp. Det bästa man kan ha när man bygger vetenskapliga experiment så är det naturligtvis gaffatejp. Väldigt, väldigt användbart. Jag hoppas att ni ser livestreamen. Jag har fortfarande inte fått något chattmeddelande. Så jag riktar mig till någon jag vet ska titta. Stefan Åminneborg, finns du i chatten så kan du väl skriva någonting. Ja, vi tar en liten kort paus härifrån. Nu kommer det andra gänget som ska fylla den andra ballongen också. Så att vi tar en liten kort paus härifrån så återkommer vi strax. Vi är tillbaka, men vi har bytt objektiv så ni ska få se lite mer. Så nu ser vi, om vi går tillbaka till platsen så ser vi Jonas. Han sitter och packar ihop lasten och Elisabeth står och håller i ballongen. Så ni ser ballongen som fylls med vätgas. Det är en lite långsam process. Det är mycket vätgas som ska i. En tub vätgas innehåller 3,6 kubikmeter vätgas. Och vi ska fylla den full. Och då undrar ni förstås sen hur det här fungerar. Jo, men när den här vätgasballongen åker upp i atmosfären så kommer trycket minska och vätgasballongen kommer expandera. Och sen kommer den expandera så mycket. Så vid en viss höjd så har den expanderat så mycket så att den kommer att spricka. Då spricker ballongen och lasten far neråt. Men om ni ser bakom Elisabeth så ser ni någonting som är... Jonas kanske sitter i vägen, men det ligger en blå-röd liten fallskärm. Så när ballongen har spruckit så kommer lasten fara ner mot jordytan igen. Och det kommer gå fort i början, men när den kommer sen längre ner i atmosfären så kommer det vara mera luft. Och fallskärmen kan vecklas ut så att lasten kan ha en ganska lugn och... ganska lugn nerfart och landa tryggt och säkert. Förhoppningsvis på marken. Men det har hänt att den har landat i en sjö. Vi har en gummibåt med oss så att vi kan hämta den om den skulle landa i sjön. Den har också landat i en trätopp. Då var det så turligt att fallskärmen hängde ner så att vi kunde få tag i den med en lång pinne. Vi ser att Stefan ser livestreamen så att det är ju toppen, sitter hemma. Nu ser ni ballongen och nu ser ni också att den kan bära sin egen vikt i alla fall. Så vi har kommit så långt så att ballongen bär sin egen vikt. Men den ska ju fyllas ännu mer så att den också kan bära den här 1,7 kilos lasten. I lasten finns det myondetektorer, det finns en kamera och det finns minneskort, det finns batteripack, det finns en APRS, alltså en någonting som kan skicka GPS-koordinater och faktiskt live-data. Så vi ska lägga in det sen här på streamen så att ni ska kunna se live-data, men vi tar det när den är på väg upp. Men det är väldigt mycket vätgas som ska in i ballongen. Och har ni frågor så är det bara att skriva dem så ska jag försöka svara så gott jag kan. Vi kan ju också prata med
Henriksen. Henrik har ni ju, ni som gör det här som gymnasiearbete har ju träffat Henrik. Annars så Henrik jobbar på Vetenskapens hus och har byggt och programmerat tillsammans med bland annat Jonas. Både programvaran och designat och satt ihop myondetektorerna inne i lasten. Och då kan man ju tänka sig så här, det tar ganska lång tid det här. Hur gör man med batteripacket och inte slösa det? Men då finns det en liten sladd längst ner som är taggad med remove before flight. Och det är den stora strömbrytaren. Så nu packas lasten in ordentligt. Och nu sätter de på banden som ska hålla lasten, koppla ihop lasten och ballongen. Men för då att man ska kunna sätta igång alla instrument där inne så sent som möjligt så finns den här strömbrytaren. Så att man rycker den där remove before flight och då hoppas man och håller tummarna att allting sätts igång och man får data. Och ja, med betoning på att hålla tummarna helt enkelt. Och det, ja, ni ser Henriks reaktion. Henrik håller också tummarna. Ballongen ser ni i bakgrunden, den blir bara större och större och större. Och ja, Stefan säger att han har pixlig bild. Ja, vi vet att det är dålig uppkoppling här i de värmländska skogarna, men det kommer spelas in och det kommer laddas upp så att ni kommer kunna se det här också högkvalitativt. Men vi vill gärna att ni också ska kunna vara med här och nu för att se det här. Vi kommer inte streama nästa ballonguppsläpp utan då kommer vi ju åka iväg och jaga våran ballong. Ballongen blir större och större. Nu byts det vätgastub här så nu är det alltså 3,6 kubikmeter vätgas i ballongen men det ska i mer. Nu gör de ska de göra en sista kontroll, en sista simulering av hur ballongen ska fara så att man räknar på hur tung last man har, man tittar på väderleksrapporten och man bedömer hur högt vill vi komma, hur högt kommer vi, hur snabbt ska det gå och med alla de här parametrarna så väger man samman och 6,7 kubik. Vi kommer fylla ballongen med 6,7 kubikmeter vätgas. I procent? Ja. Här är tångvård. Mellan 200 och 0 är hur mycket ska jag fylla i. Okej. Okay. 6,7 sa du? Ja. Nu pågår det avancerad matematik när det ska räknas ut hur stor andel av den andra vätgastuben som ska fyllas. Och det här kan ju ni göra själva. Att en vätgastub innehåller 3,6 kubikmeter och Henrik vad sa du 6,8? 6,7. En vätgastub innehåller 3,6 kubikmeter. 6,7 kubikmeter ska ballongen innehålla. Så då är frågan hur stor andel av den andra vätgastuben ska vi fylla? Så ni kan räkna på det så ska vi se om ni får samma resultat som de har fått här. Så alltså den matematiska uppgiften är nu vätgasballongen ska fyllas med 6,7 kubikmeter vätgas. En vätgastub innehåller 3,6 kubikmeter. Så hur stor andel av den andra vätgastuben ska fyllas? Är inte helt säkert om ni visar att det är vätgas. Perfekt. Det blir bra. Det är upp till er. Så nu ser ni återigen att vätgasballongen håller upp sin egen vikt. Och Elisabeth håller den på plats. Mikael, vad är vätgasballongen gjord av? Latex. Det är en latexballong. Naturmaterial. Som naturmaterial och det är ju bra. Den kommer ju hela, vi kanske har den gamla.
Mikael, la du den förra årets ballong någonstans? I den lådan där. Orkar du? Här botten på den förra. Ja. Här har vi botten på den förra årets ballong. Så den kom ner igen tillsammans med lasten. Ja, men det blir en resonans från här. Och Jonas kopplar nu ihop lasten med så det här reflexbandet. Är ju för att den också ska synas. Jag vill se. Så Elisabeth står redo och så nu är lasten påkopplad på ballongen. Ballongen fylls. Vi är inne på den andra tuben. Ska se om någon av er, ni kanske räknar för fullt hur mycket av den andra tuben vi ska fylla. Det står uppskjutning längst här, men en mer korrekt term skulle vara uppsläpp. Ballongen kommer inte skjutas iväg, utan den kommer bara släppas. Så det ni kan inte förvänta er en uppskjutning. Ja, det börjar se ut som att vi är på slutkontroll strax. Värdpressen är här också. Ja, då är det bad. Ja. Vill ni detektorerna sen när vi har dragit i den här Move for Flight så kommer man också kunna se live-datan och den hittar ni på myondata.vetenskapenshus.se. Så på myondata.vetenskapenshus.se, vi kan skriva det i chatten också. Vi kommer skriva det i chatten alldeles strax. Så myondata.vetenskapenshus.se och då kommer ni kunna se live-data från ballongen. Den ska vi aktivera strax. Ja, ni ser ingenting där nu och vi har ju inte dragit heller i Remove for Flight, så att just nu så är det ingenting där. Men ni kan gå in på den hemsidan och vara förberedda. Ni ser den också nu här i livestreamen. Vi kan göra en pull. Ja. Kolla alla delar utav linan. Ska vi se. Ska vi... Ja, bra. Stefan skrev att hans klocka är 10.18 och jag såg det 10.19. Så att vi är kanske en minuts fördröjning någonstans. Kristoffer, kan vi byta tillbaka till bara ballongen? Så. Då börjar det bli dags för slut. Då är vi inne på slutkontroll. Så man går igenom linan ordentligt. Ni ser att Henrik går igenom varje del av linan. Så man lägger den rakt och man ser till att det inte finns något brott eller någonting. Så att det är ju väldigt tråkigt om ballongen sticker iväg men lasten står kvar på marken. Det vill man ju inte ska hända. Nej, utan man vill ju ha med lasten. Hela vägen upp. Och universalmedlet är tejp. Nu, Freddy. Ja, då ska vi se. Då kommer Henrik dra i Remove Before Flight.
Ska vi se. Där har han dragit det och då hoppas man att det piper till och att det är små lampor som tänds. För nu är det ju lite bråttom också för att jobbigt att hålla ballongen här, utan man vill få igång det här och göra ett snyggt uppsläpp. Där hörde de pipet. Och då springs det till en annan dator för att kolla att man har signal med framförallt då APRSen, så att vi kan få de här GPS-koordinaterna och vi kan följa ballongen. Vi vill ju, man får viss data direkt. Jonas, är det 2 byte data som? Ja. 2 byte data kommer vi få, och där får vi lite myondata men framförallt positionen. Sen så lagras datan på minneskort, så att vi vill ju verkligen hitta lasten också för att man ska kunna använda dels få bilderna från den lilla kameran som är där, men också naturligtvis all myondata vill man ha. Så nu när Jonas vinklar den här så ser ni ser ett litet hål där, ett litet svart hål, där är kameran. Ja. Jonas meddelar att han har hört ett GPS-pip och det är ju trevligt. Så Så slutkontroll är vi på och startar alla instrument innan det då är uppsläpp. Lisbeth, om du vill, Gunnar, kan du röna ut det? Då, nu ser ni, nu håller som sagt ballongen håller sig upprätt. Nu finns det live-data, så att nu kan ni gå in på myondata.vetenskapenshus.se och ja, ni kan se det i bakgrunden. Men vi ska fokusera nu på uppsläppet här. Så slutkontrollen börjar gå mot sitt slut. Stefan håller på med sina egna experiment när det gäller fördröjning. Han skriver nu att du ser när jag skriver, men jag såg det på min TV 10:21. Ja, vi får Stefan, du kan väl skriva en lång ihopräkning av det här. Ska vi se. Min klocka står nu på 10:23. Vi är lite sena. Det är som det är. Men ni ska få följa med oss under dagen. Så att ungefär 2 timmar kommer ballongen vara uppe. Dra den. Aj, 6,72 kilo, lite sen. Nej, gud. Nej, alltså. Vänta, inte. Det går bra. Vill du droppa den? Hämta i höjden, va? Ja. Vänta lite. Det är typ jättesnart, ja. Så är det väldigt snart, så att nu är vi faktiskt uppe vid uppsläpp, kan man säga. Så vi är uppsläpp. Så nu alldeles strax så är ballongen så fylld den ska vara. Och ja, men det där är ju 30 egentligen. Men det är 50. Så det är, och det är klart att det är, man vill vinna höjd här, så att där så skruvar man åt vätgastubskranen, så att så här fylld kommer alltså ballongen vara. Men då ska vi tänka på att den kommer ju expandera mer och mer när den kommer upp i atmosfären, när trycket minskar. Vi har en drönare uppe i luften också nu som ska vara med och titta på det här. Och de bilderna kommer också publiceras sen. Så nu dras det åt så att vätgasen inte kommer ut. Det är ett små stripe som är där. Och det här är ju också otroligt känsligt. Det är en latexballong, men den är naturligtvis väldigt känslig för revor och sånt. Så att det här behöver göras med stor försiktighet och noggrannhet.
Mikael drar åt ballongen. Elisabeth står redo med lasten. Och vi är väldigt nära uppläpp. Så snart kommer det att släppas. Det rör sig lite här omkring. Det springs mellan och man tittar så att man får alla signaler man förväntar sig. Man tittar så man får live-data både vad det gäller myondata men också GPSen så att vi ska kunna följa ballongen. Och då ska stripen klippas av. Det är inte den är där och stör. Sådär. Och det kommer vara fler. Vi ser. Och nu håller Mikael på att lossa ballongen från munstycket som fyller vätgasen. Så nu är det nära. Nu är det nära. Alla väntar med stor spänning. Ni ser att nu lossar de stripesen som håller fast munstycket i ballongen och ska ersätta det med stripes som ska hålla ihop det som är längst ner på ballongen. Där är munstycket loss. Nu är munstycket loss och nu hålls det och här gäller det då att hålla ordentligt så att inte vätgasen åker ut. Vätgasen är ju en otroligt lätt gas men det är också en otroligt liten gas så det behöver vara en tät ballong. Man behöver se till att dra ihop ordentligt där nere så att inte vätgasen åker ut. Så försöker vika upp den också. Så se till att göra allt för att vätgasen ska hålla sig inne i ballongen. Det här kallas för väderballong. Man använder ju, nu gör vi det här för att mäta myondata, men annars så används det här väldigt mycket för att hålla koll på väder så att man ser hur ballonger, hur de stiger, hur de åker och då är det data för att hjälpa förutspå väder. Men vi ska ha den här väderballongen för att ta med oss en myondetektorer, kamera upp i atmosfären för att undersöka var i atmosfären bildats det flest myoner. Myonen är ju en elementarpartikel som bildas när kosmisk strålning når atmosfären. Och då ska vi se. Nu är vi nära uppsläpp. Så nu släpper Mikael upp ballongen försiktigt. Och det är ju tur att det är vindstilla här. Så där har ni ballongen och sen så ser ni det blåröda är fallskärmen som ska ta ner lasten. Och där så släpper Mikael fallskärmen och så kommer det ett reflexband. Och vi upp med reflexbandet. Och ska vi se, och så zoomar vi ut här nu så ska vi se, har vi ballong, reflexband och så nu har Henrik kommit till antennen och väderballongen stiger rakt upp. Det är trevligt och nu börjar den tas med vinden. Och där är lasten iväg och ballongen iväg och en stor applåd för det första ballongsläppet. Så där flyger nu väderballongen iväg med fallskärm och last. Så nu börjar jakten. Så nu är det bara att jaga den här väderballongen. Ja, och så nu stiger den uppåt.
Den kommer tas tag. Nu stiger den ju ganska fint och ganska så rakt uppåt, men sen så kommer den tas tag av jetströmmarna som finns högre upp i atmosfären, och då kommer den fara långt. Så den kommer nu alltså gå här, gå mot, vi är i de värmländska skogarna, men den här väderballongen kommer att ta sig in i Dalarna där vi ska försöka jaga den. Ni ska få följa med på den här jakten. Det kommer ju vara en lång väntan, men vi kommer försöka kommunicera och prata lite mer. Ni kan väl ha en livestreamen på lite lagom, men det kommer ju vara mycket pausbilder, mycket bilåkande. Ni kommer inte få följa med hela den vägen. Men hoppas ni har tyckt att de här 45 minuterna har varit skojiga. Det har varit väldigt roligt att vara med er här. Så vi kommer ta en liten paus härifrån. Vi kommer jaga väderballongen och vi kommer höras igen. Tack så mycket! Välkomna tillbaka. Det blir en liten kort uppdatering här från bilen. Det är mycket som har hänt. Jag tänkte att vi ska titta lite på kartan tillsammans. Så vi startade ju vår ballong. Vi släppte den ungefär vid 9:30. Och sen så kom den upp till faktiskt 35 400 meter innan den exploderade. Och nu ska Kristoffer visa på kartan här var den exploderade någonstans. Nej, det ska han inte göra. Men den exploderade ner, ungefär där nere där den vände på den andra vändningen, ska man säga, den södra vändningen. Där någonstans har exploderat den. Och sen så har den tagit sig upp. Vår ballong, eller lasten från den ballongen, den landade i en hästhage och blev faktiskt upphittad av en förälder och ett barn. Så väldigt skojigt, de ringde och sa att de hade hittat lasten. Så Mikael är nu på väg till Falun för att hämta den lasten. Vi har bestämt oss för att vi ska hjälpa till med den andra lasten. Och den ser ni nu i bild. Den steg inte lika högt, den kom strax över 33 000 meter. Ska se, ni ska få den också i bild här. Där har ni den. 33 000 meter, och som ni ser på sträcket där så slutar den precis vid en av vikarna av sjön Siljan. Inte toppen, att lasten då är på väg ner i vattnet. Vi vet inte riktigt om den har landat i vattnet eller inte. Den sista datapunkten ser ni där i bilden. Vi vet inte var den har tagit vägen sen. Då har den kommit för lågt för att vi ska få in den här APRS-signalen. Så just nu befinner vi oss i Leksand och på väg ut till den östra sidan, den östra stranden på den här lilla viken av Siljan, och där vi ska pejla och försöka hitta den här lasten. Vi har en gummibåt med oss så att vi ska vara beredda på att kunna hämta den om det skulle vara så. Så jag tänker att vi ska ta en liten paus här från bilden och sen så... Ja, jag repeterar om den första lasten. Så den första lasten, den steg till 35 400 meter innan den exploderade. Och sen så föll den ner och landade i en hästhage. Eller i närheten av en hästhage. Men det var en förälder och ett barn som såg lasten på väg ner. Så de gick till hästhagen och hämtade lasten. Så väldigt skojigt. Och de ringde och var väldigt, väldigt glada att de hade hittat det här vetenskapliga experimentet. Så de tog med sig lasten till Falun. Och Mikael kommer åka till Falun för att hämta lasten av dem. Och vi är i Leksand där vi försöker hitta den andra lasten som antagligen har hamnat i eller bredvid en liten vik av sjön Siljan. Så det kan bli bad eller ja, gummibåt då förhoppningsvis, men ni vet alla hur stabila gummibåtar är. Så att stay tuned, så vi lägger på kartan igen och sen så återkommer vi när vi jagar last nummer två.
Ja, ni hör att vi är på väg härifrån. Vi fick en signal från den andra lasten på andra sidan sjön. Så att den ligger, om ni tittar rakt fram här, så ser ni på andra sidan sjön där så ligger den andra lasten och den ligger på land. Så det andra gänget ska få hämta, det andra gänget ska få hämta upp den. Så ska vi åka och hämta last nummer två. Så att ni får, så om 50 minuter så kommer vi vara på plats i Falun och då sänder vi det sista från idag. Så om 50 minuter är vi på plats i Falun för att hämta last nummer två. Last nummer ett, alltså vår last. Last nummer två ligger på andra sidan där sjön och den ligger på land, så att det gänget får ta det. Så vi ses snart. Tack och hej. Hola, hallå. Vågar ni vara med lite på YouTube? Det vågar vi väl. Sådär, då har vi kommit till Falun och här står jag med de som har hittat lasten. Så 9.30 så startade vi igång och släppte den utanför Kristinefors. Och sen vi, ja, eller vilka har vi här? Hallå, vad heter du? Minou. Hej, och? Daniel. Så berätta, vad hände? Ska du berätta? När vi skulle gå till kärnan och då såg vi en häst, eller vi känner en som en häst, och då kollade jag på den en liten stund. Och sen såg vi en ballong och vi trodde det var någonting, men vi visste inte vad, det såg så litet ut. Just det. Ja, det var rätt häftig upplevelse, men hon såg en häst och då ville hon springa i kappen och klappa lite så. Ja. Farmors grannar uppe i Bjurfoss. Ja. Sen såg vi den här klart och tydligt att komma ner från himlen och funderade. Ja, det var rätt mäktigt. Så åkte den med vinden några hundra meter. Så vi sprang med nerför backarna. Så landade den i en hästhage som en hade som bodde granne. Mm. Ja. Så då smög vi fram till det här. Ja. Och farfar kom precis, och farmor i bil. De hade varit uppe i Mora, så de såg också. Ja. De kom från andra hållet. Då sprang vi ner och tog och kollade på den. Och sen stod det ett telefonnummer. Så då ringde vi. Då ringde vi. Och vi är ju väldigt avundsjuka, för vi har ju faktiskt aldrig sett det här hända. Vi har ändå släppt 8 såna här ballonger. Det är ett vetenskapligt experiment där gymnasieelever ska mäta på myondatan här. Ja. Och vi har ju aldrig sett den landa, för vi är alltid flera timmar efter. Så att vi är lite avundsjuka på er, kan man säga. Ja, det var mäktigt var det. Det var en häftig upplevelse. Speciellt när man inte alls är beredd på det och tankarna vad det är för någonting. Ja, men skojigt. Och sen, ni kan få titta, den här livestreamen kommer finnas på Vetenskapens hus hemsida, så då kommer ni kunna se starten. Ja. Och ni har ju själva sett målgången. Kul. Men supertack att ni hittade den. Och du fick lite godis, va? En leksak fick du. Ja. Godis och leksak. Exakt. Nej, jag fick en leksak. En leksak. Ja. Perfekt. Så, toppen. Ja. Så nu tar Henrik emot den och tack så hemskt mycket för att ni har varit med oss idag. Spännande. Och sen finns hela livestreamen på Vetenskapens hus kanal. Tack! Ja, det är fallskärmen, men det är lite delar av ballongen kvar.